Villa Curiosa, en sinnlig och absurd och filosofisk utställning för barn som ger tolkning, nya tolkningar av Nationalmuseums samlingar. Att ha sense of wonder som kriterium vid upphandling i scenografi låter väldigt spännande. Mm. Det är då Lena Eriksson, chef för pedagogik, och Helena Sjödin Landon då, som är intendent kring pedagogik då på Nationalmuseum. Varsågoda. Tack, härligt att vara med. Och jag tänkte, jag måste ändå börja med, eftersom ni är värdar i Härnösand, så vi är ju två stycken med connection. Så jag har min släkt, min mamma kommer från Härnösand. I Härnösand och min familj. Jag säger bara hej Härnösand. Så, vi måste ju börja med det. Ja. Vi ska försöka, vi står live i vår utställning och ska börja med en kort bakgrundspresentation, och sen har vi tänkt växla till mobilen och ta er runt i lite immersivt. Så ni får vara med oss och hålla tummarna att det här fungerar. Verkligen. Och nu ska vi se, jag kan inte dela, står det här. Skärm. Ska det vara så? Eller? Nu. Vi checkar här. Mm. Ja, det går på share screen, eller hur? Där. Ja, nej. Men är det en annan dator? Okej, okay, de är på flera. Jag har mobilen redo också, eftersom vi skulle växla till den. Det kanske är därför då. Prova nu. Ja. Så. Vi kör så här utan att ni ser oss i en ruta bredvid. Så. Och som sagt, Villa Curiosa är ju då en konstutställning för barn på Nationalmuseum. Och den ingår egentligen, jag tänker en kort bakgrund är ju så att jag tror ni flesta vet att vi var stängda i över 5 år för renovering av huvudbyggnaden, men också då en översyn. Och då hade vi, det här var liksom uppdraget till oss som jobbade med pedagogiken för barn och unga tidigt 2013. Det ska skapas en utställning och det ska vara, det gick under arbetsnamnet Souvenirbok för barn och unga. Och vi hade en liten, från lång tid, men vi gjorde mycket annat också under den här tiden. Och det här är ju då att vi, när det här återöppnades den 13 oktober 2018, då skulle båda produkterna vara klara. Men under den här perioden, så då, vi började ju såklart fundera väldigt mycket, att vad vill vi med pedagogiska produktioner för främst barn och unga på Nationalmuseum. Och det kändes som vi vill ju omfamna hela, vad är konst och vad är lärande egentligen? Och utifrån det så hittade vi på en magisk ramsa på latin. Som fortfarande, den ligger till grund för utställningen och den ligger till grund för den bok som blev, och den ligger också till grund för mycket av den, både utvecklingsprojekt och daglig verksamhet. Och ni ser Curiosa och Oculus, Intellectus, Sensibus, Sentia och Fabrica. Nyfikenhet, seende, intellekt, alla sinnen, vetenskap och material och skapande. Ja, vi gör det här väldigt snabbt nu egentligen. Mm. Och så här ser det ut, entréplanet på Nationalmuseum, om man ser det som en karta. Och det som är blått markerat på det, det är de ytor som vi har fått dedicerade för barn och unga och kreativt skapande. Så där vi befinner oss just nu är den ytan där det står barn och ungas, som är en 160 kvadratmeter stor lokal med 3 marmorpelare mitt i, som är utmanande att bygga utställningar. Och på andra sidan där det står ateljéer fick vi den kreativa ytan också utökad. Innan renoveringen så hade vi en ateljé och nu så har vi 2 ateljéer som vi är jätteglada. Och det som inte syns det är också att vi har en gång mellan barnutställningen och ateljén, det är inte utmärkt här.
så man kan röra sig runt, där vi också har hemstationer för skolan och så vidare. Och innan vi startade upp utställningen så hade vi skapat den här ramsan, men vi gjorde också en moodboard där vi hade vissa tankar vad vi skulle ta med oss. Och där ser ni ju Beppe och Alice Underlandet, och jag hade en tanke om att vi ville ha ett rum som skulle vara som ett ut- och invänt kabinettskåp till exempel. Och vi blinkade också lite mot Narnia-skåpet och tänkte mycket på att det var viktigt att göra en tydlig portal när man går in i barnutställningen, där man förstår att nu lämnar vi den vanliga verkligheten och museet bakom oss. Nu kommer vi in i en annan värld. Mm. Och som här är Louise Mittgard, som är den scenograf som då vann vår upphandling. Och som då, vi, eftersom museet i princip då inför nyöppningen producerade 9 utställningar, har någon räknat ut, på alla möjliga håll i hela huset, så behövde vi också ingå i liksom alla. Vi fick lära oss mycket om hur upphandlingar går till. Men i den upphandlingen, det är där en av kriterierna som vi satt och utvärderade på en 9-gradig skala, det var att vi ville hitta en scenograf som utifrån vårt underlag att skapa en upplevelseutställning som gav en känsla av underverk eller a sense of wonder. Så de 14 scenografer och företag som sökte, de graderade jag, Helena och även en jurist efter 1-9 om de gav a sense of wonder. Louise gjorde verkligen det, och hon blev då också vår samarbetspartner i det inre teamet. Hon kom tillbaka efter första arbetsmötet här med, hade tänkt massor. Hon har en bakgrund både att göra utställningar men också inom teater. Så att en sak, för utställningen vänder sig till barn mellan 6 och 10 år. Och sista raden här, utan att titta på alltihopa, så ser ni att hon har kokat ner det till ett hem. Så hon säger, det kan alla barn relatera till. Utställningen har ett hall, ett badrum, ett sovrum, ett kök, ett bibliotek och ett vardagsrum. Och här är, ni ser, det är många i teamet som är med. Vi har också jobbat med konstnärer, vi har jobbat med ljussättare. Men inte minst det som inte syns här är ju väldigt många internt. Men här vill vi bara också att vi skapar, det finns inga texter, däremot teckningsblock. Så en ramhistoria bakom. Det är en upplevelseutställning. Du kan gå in och uppleva varje rum för sig. Men du kan också, ju mer nyfiken du är, ju mer upptäcker du. Det finns då en berättelse där en tappad kikare är i centrum. Den knyter an till ett verk i museets samling. En flicka med kikare. Barnen med synen och fantasin som superkraft. Det finns då också, här har hon ju tappat en kopia i utställningen. Mm. Nu ska vi försöka inte bli så långrandig här, men som sagt, många inblandade i detta helt vansinniga projekt där vi byggde på plats allt från snickare till konservatorer. Och här blev resultatet av den barnbok eller en konstbok för barn som har helt annat visuellt uttryck en utställningen, men bygger kring ramsan. Och vi bygger också såklart pedagogiskt program, och här har vi en familjevisning där man vuxna och barn på fredag eftermiddagar när man kanske hämtar tidigare på förskolan kan gå till exempel en Oculus-tur och utforska konst med synen. Och här framförallt det är de som vi jobbar för och de som befolkar vårt museum. Men nu är det så att vi tänker, och vi ska se om allt teknik hänger med oss, så tänkte vi gå in i Villa Curiosa. Så häng på. Och är det någon tekniker där på plats och ser, så om det går att skifta till våra mobil så blir vi jätteglada. Yes. Nu hoppas jag att... Nu står jag här in till dörren och ser Helena. Vill ni följa med?
hängt på. Ta oss in här genom ett gammalt skåp. Och in kommer vi nu till ut- och invända kabinettskåpet kan man säga. Nyfikenheten och samlingarnas rum. Där man, om man inte är nyfiken kan man bara gå rakt igenom. Men man minsta lilla nyfiken kan man ju inte hålla sig. Här kan man upptäcka från golv till tak. Här är det också blandat originalföremål. Här såg ni lite figuriner från 1700-talet till exempel. Blandat loppisföremål med föremål i vår samling. Snarret får man på köpet. Och som vi sa tidigare, inga texter, vi har inga pilar, gör så här, gå dit, utan här är det nyfikenheten och utforskandet som styr. Så här kan man upptäcka, man kanske upptäcker spår av den som bor där. Titta här, en vaktmästare. Mm-hmm. Och här hittar man ett skissblock som en del barn läser och bygger en egen historia kring vilka som bor i hemmet och vad som har hänt. Det här var hallen i det här hemmet. Jag tänker att vi går till köket. Här är köket inne i Villa Curiosa. Här är ett kök eller ett laboratorium, jag vet inte. Här är någon som håller på att utforska och undersöka någonting. Och jag vet inte om ni hör ljuden. Varje rum i Villa Curiosa har sitt egna ljud, sitt egna ljus. Och här inne i laboratorien, här kluckar det i ledningarna till exempel. Här har man en liten labblåda där man kan pröva och undersöka och göra skulptur med skulptursand. I varje rum som kan märkas liksom märkligt och annorlunda så finns det alltid någonting där man kan känna igen sig från sitt eget hem. Så i det här köket som ser mest ut som ett laboratorium så finns det ändå en spis. Eller man kan hitta en sil eller en sockerströare. Sånt som man kanske känner igen från sitt eget hem. Nu vindlar vi vidare ut till vardagsrummet. Jag tänker där får du gå. Väldigt stor blommiga väggar här och ett bord dukat till tekalas. En av idéerna också, förutom att uppleva, leka, utforska, är ju också att öppna samlingarna uppe i museet. Så om ni tittar på bordet här som man kan leka och duka om, så bredvid Helena så finns det en kopia på Hanna Paulus frukostdags. Och går man sen upp i museet, då kommer man se hela målningen. Och det här brukar inte ta många sekunder innan barnen ser att det här är ju det här. Och hela rummet är omslutet av de här stora, stora blommorna i tapeter, i tyger, i lampskärmar. Och går man sen upp i museet så kan man upptäcka De Hems blomsterstilleben. Där originalmyrorna som är i den här blomman är 1 millimeter. Här är de 3 centimeter. Här har vi lekt med skalan. Och förstås under bordet kan man också leka och upptäcka och ha sitt eget tekalas.
Superintressant. Några minuter till har ni. Jag tror vi går tillbaka. Ja. Kom Helena, här kan jag. Vi går tillbaka till vår, här ser ni på vår dator. Så vi växlar om dit. Så, då har ni fått följa med på en tur. Och då tänker jag att det kan också finnas tid för frågor. Och vi har här en Fredrik, se hur länge utställningen kommer vara öppen. Och målsättningen när vi startade, det var ju att vi skulle göra det temporära utställningar, men med långa tidsspann. Så vi hade 2,5 till 3 år som tanke. Men ni vet ju alla med pandemin, så nu har vi, den kommer att stå 1,5 år till åtminstone, eller det är det som är planen, för vi har just startat arbetet med nästa utställning i det här utrymmet och att den ju också just startat upp igen ordentligt nu med höstlovet efter pandemin där det var fullt med folk här. Det här är ju riktat mot barn, men hur kan man säga att är den här också tilltalande, den här upplevelsen för vuxna? Vi hade, när vi hade, alltså direkt vi öppnade 2018 och 2019 när vi hade väldigt, när innan pandemin och väldigt mycket besökare, då hade vi faktiskt en litet dilemma i det att väldigt många vuxna ville besöka utställningen själva och vi ville värna att barn hade tillträde, så att vi, då löste vi det med att vi har slottider, att ens i sista slottiden varje dag enbart var för vuxna. Och även nu, alltså, så att jag skulle säga att de vuxna som har varit inne upplever utställningen väldigt positivt. Mm. Som i omslutande, som fantasieggande, som på olika sätt. Mm. Mm. Det är ju en analog och immersiv upplevelse det här. Och man, ni som har jobbat med utställningen då och mött besökarna, hur står det den här analoga immersiviteten sig i förhållande till en digital, om den skulle vara digital? Är det relevant att ställa den frågan? Jag jag skulle säga att det analoga är det nya digitala. För barn idag är ju väldigt digitala. Så att, ja. Jag har ju valt medvetet att vara superanalog. Det var ett medvetet val. Ja. Och vi har också, det är en multisensorisk utställning. Det kanske inte uppfattas nu när vi går runt digitalt. Men det är ljud. Varje golv har olika struktur under, så du känner olika rum under fötterna, det är ljud, doft, ja, så. Mm. Jag vet inte, det var inte svar på din fråga. Jo, men jag tänker också på det här med att vi pratar ju idag om immersivitet för barn och att det är ju en typ av åldersanpassning, men det fungerar ju också, de anpassningen behövs än ens. Alltså, är det inte så att det här finns det någonting för alla åldrar? Ja, och så är den också byggd. Vi går ju ut med att vi säger att det är för barn och nyfikna vuxna. Och det kanske inte heller framgick, men det är byggt i nivåer. Så det finns alltid något för alla. Och alla kan inte nå alla luckor till exempel. Men det är du lång kan du nå en lucka högt upp. Är du väldigt liten så finns det längst ner. Så att vi har verkligen, ja, det är både vuxna och barn tillsammans. Ja. En fråga till oss. Föremål och slitage. Ja, slitaget, ja, precis. Mm. Ja, men vi skulle säga att vi är förvånade över att det går så väldigt bra. Väldigt lite försvinner, i stort sett ingenting. Och slitaget är också mindre än vad vi trodde. Och jag skulle säga att vi jobbar ju med slottider och att vi också har ett personligt mottagande för alla grupper som liksom sätter en superkort ram. Dels hela det här med att det är nedmörkt, att man kommer hem till ett hem, man tar av sig skorna, man får liksom lite att välkommen till museets bortre vrår, här bakom dörrarna bor några, men de är inte hemma just nu. Allt det där tror vi, plus att man känner att det är ett riktigt porslinskopp. Vi har kvar 2 kassar porslinskoppar från Lottis som står och väntar om de går sönder. Men det är inte så många som har gått sönder. Så det är kort svar på en stor fråga för barnutställningar. Tusen